Lana Del Rey med Summertime Sadness i morgonpasset i P3. Vi gästas idag av Adam Beijer som är en riktig förgrundsfigur inom svensk techno. Och vi ska gå in på lyssnarfrågor alldeles strax. Men först ska vi lyssna lite grann på musik som du har gjort. Mm. Och då har du själv valt Unanswered Question. Ja, precis. Det är ett av de senaste grejerna som jag släppt. Den är ju superduper lång. Så att vi har tagit oss friheten här att gå in en bit nu i detta. Jag vet inte om du vill lite grann ledsaga oss. För nu är vi inne i halva låten här. Hur lång är den? Den är 6:19. Oj. Det är egentligen inte så långt när det kommer till just dansmusik och techno. Det kan vara allt upp till 10-12 minuter ibland. Så att, vi är inne i breaket här. Vi har ett white noise som kommer. Jag precis. Ska komma att kommentera. Man bara, ja, precis. Nej, jag tänkte att jag skulle skoja lite med fotbollskommentator här. Nej, men det är som sagt ett break. Som det är ganska ofta breaks i mitten på låtarna. Och sådär. Det är väl för att folk ska få en andningspaus när de står och dansar. Och sen smäller det på igen efter ett tag. Och då blir alla glada och börjar hoppa igen. Men du, får jag fråga. Gör du musiken själv? Eller spelar du? Vad är liksom... Vänta. Jag har en studio hemma. Där. Är det nu alla står och hoppar och ser svettigt i rummet? Ja, det kan mycket väl tänka sig. Är det mycket hoppa? Inte så jättemycket hoppa, tror jag. Nej. Vissa fester hoppas det mer än andra. Det beror ju på liksom vad det är för energi på klubben och i rummet. Det är ju väldigt olika från klubb till klubb och festival från festival och vad man nu kan tänkas. Brukar folk någonstans fortfarande skapa ringar där man kan dansa? Det händer. Ja. Speciellt i Italien på senaste har de skapat såna här moshpits, har jag sett. Där de liksom... som det är på hårdrockskonserter. Bara hoppar in i varandra. Och hoppar in och springer liksom i en cirkel och skallar varandra och håller på. Jag gillar inte det så mycket, för det känns lite aggressivt. Liksom. Ja. Nej, det är inte min grej. Men, gör du egen musik eller spelar du andras? Jag gör egen musik, men när jag spelar så spelar jag mycket andras musik. Vissa DJ spelar mycket sin egen musik, men jag är mer liksom en traditionell DJ. Jag gillar att hitta musik och leta musik och spela andras musik. Vem spelar din musik då? Många andra DJs som spelar ungefär samma sak som jag spelar. Mm-hmm. Men du, hur tänker du när du lägger upp en spelning? För jag antar att det finns liksom strategier i vad som ska komma först och sen. Och... Absolut. Det är väl lite där liksom styrkan i och var den man är ligger. Ja. Att man kan bygga sätt. För det handlar mycket om att ta folk på en resa. Liksom, eller genom en musik. Precis som en konsert, ett klassiskt verk eller vad som helst. Så allting sitter ju väldigt... passa ihop saker med varandra och så tänker jag på harmonier, stämningar och liksom ett början och ett slut. Och... Har du tänkt ut det innan då, eller är det under resans gång? Det beror på. Om jag spelar 2 timmar på en jättestor festival så har jag ofta ett ganska planerat sätt. Liksom. Ja. Men spelar jag 8, 9 eller 10 timmar på en klubb, vilket händer att jag gör faktiskt. 9 timmar på raken? 9 timmar i sträck. Då kan det vara svårt att liksom innan lägga upp kanske 150 låtar på rad. Men får du ta en smörgås emellan? Eller liksom? Det får man. De kan komma med både smörgås och Red Bull. Men gör du som astronauter och kissar på dig så att du inte lämnar konsolen? Nej, men som jag sa... 12 minuters låtar. Jag har 12 minuters låtar. Sen så finns det ju faktiskt loopfunktioner och sånt nu för tiden. Så att, behöver man gå och kissa så kan man ju bara loppa ett bit och springa iväg 2 minuter. Folk står ju kvar där liksom. Finns det tjocka techno-älskare? Ja. Ja, men jag vi välkomnar alla och det är väl det som är liksom lite charmen med house och techno. Att det finns inga... Alla färger och storlekar och längder och tjocklekar är välkomna. Men jag bara tänker, om man dansar så där. Så borde man ju liksom alltså, dansa till den musiken i 9 timmar. För det första, hur pallar man? För det andra, ja, det kan ju inte finnas några tjocka techno-dansare. Alltså just där jag spelar 9 timmar då, som är, det finns en klubb i Berlin som heter Berg. Det är ju, de öppnar lördag vid midnatt och stänger måndag morgon. Men många just berliner, de går dit faktiskt på söndag eftermiddagarna. Istället för att gå till parken så går de dit och kanske dricker en öl och umgås folk. Och så kanske med där i 7-8 timmar. Okay, och sen dansar man en stund. De behöver ju inte stå och dansa hela kvällen liksom, utan det är, folk kommer och går. Och... Ja, så det finns inte typ som danspoliser som bara, du bist
ist nicht dancing hier. Nej, inga danspoliser i Berlin har jag inte sett. Nej. Men sådana ställen finns ju inte i Sverige. Eller? Nej, men det finns ställen som är väldigt inspirerade. Som det finns en ganska stor publik, i alla fall runt om i Stockholm, som just är inne på de här klubbarna i Berlin och inspireras av både modet och musiken. Och, ja, okay. Vad har man för kläder då? Alltså det skiljer sig också väldigt mycket från klubb till klubb och land till land. Men just, men i Berlin, just nu i Berlin så det är mycket svart och det är mycket läder, lite oversized t-shirts, tunna material. Det är ganska liksom sådär modeinriktat faktiskt. Jag tror att du kan titta på det. Skulle de här vissa designers inom, kan de funka på en technoklubb i Berlin? Det tycker jag. Tror du? Absolut. Jag tycker hela din outfit funkar. På en technoklubb i Berlin. Mm. Fast du skulle stå lite på de flesta. Du kör lite svart idag och en scarf och sådär. Jag tycker det ser väldigt piff ut. Techno alltså. Jag blev så peppad när vi spelade under nyheterna och bara förlyssnade den här låten, alltså det här själva bitet i början. Mm. Man blir liksom peppad av det. Ja. Man blir så här woo. Men vad är den största spelningen du har haft so far? Det är också svårt att svara på sådär direkt, för att de är ju stora egentligen kapacitetmässigt. Mm. Så skulle jag, det är nog någon festival, kanske. Vi har väl haft en 15, 20, 25, 30 000 kanske på ett golv någon gång. Sådär liksom. Är det konstigt när det är så mycket? Alltså det blir ju, för mig så är inte det egentligen svårare än att spela på en klubb där det står 100 pers. Det kan nästan vara jobbigare ibland, för att du, för det första så är de så långt bort så du får inte den här liksom kontakten. Närkontakten, så att det blir, det blir liksom, jag tycker inte att det är så jobbigt. Men hur viktig är den kontakten då? Den är ganska viktig. Läser såklart du av? Liksom? Jag läser av. Speciellt när jag gör längre, klubbspelning är viktigare. Men gör festivalspelning, då har man ju ofta förberett. Och då är det med sig där liksom. Då går man in 100%, ser man allt i den 90 minuterna eller 120 minuter man har och sen är man klar liksom. Men en klubbspelning måste man ju läsa av, för där rör sig dansgolv mer och det är liksom man kanske spelar längre och det kan bli att det känns för hårt och då måste man kanske ta ner lite eller så känns. Hur ser du det på dansgolvet att det är för hårt? Att folk blir trötta liksom. Eller så vill de ha ännu hårdare. Ja. Då märker man att det finns en energi i lokalen att man vill ge dem ännu mer. Liksom. Du ska få lyssnarfrågor av oss alldeles strax här nu då. Trevligt.
Malcolm B och Kim Cesarian med Vad du vill i morgonpasset i P3. Nu har jag sagt det 100 gånger tror jag att vi ska ta lyssnarfrågor. Men nu ska vi göra det. Det har ju kommit in många frågor till Adam Beijer som är vår gäst den här morgonen. Mm. Ja, Fredrik skriver: hej morgonpasset Adam. Jag är allätare när det gäller musik och är för tillfället insnöad på elektroniskt. Just techno blir det dock inte så mycket av. Och därför undrar jag om du har några bra tips för en nyfiken lyssnare som vanligtvis lyssnar på electro house, big room och även lite funk och deep house. Oj, vilken insatt person ändå. Ja. För det där sa mig inte så mycket. Deep house och big room. Okej. Okay. Jaha, vad tipsar du om? Om man ska börja lyssna på techno, då skulle jag nog lyssna lite på mina mixar faktiskt. Nej, jag skojar bara. Nej, men det är klart. Why not? Nej, men kolla folk som Richie Hawtin till exempel. Richie Hawtin. Du bara googla det liksom. Det finns ju väldigt mycket på sådär mixar och sånt. Det roligaste är väl egentligen att hitta hela DJ-set att lyssna på, snarare än låtar tycker jag, när man lyssnar på techno, just för att få liksom hela, som jag sa förut, lite hela resan sådär. Ben Clock kan vara ett annat intressant namn. Berlin Disc Jockey, som många tycker om. De andra svenskarna, Joel Mull är också ett bra namn. Jesper Dahlbäck. För de som är intresserade av svensk techno. Ja, men här var det ju många bra tips. Finns inga kvinnliga technomaker? Jo då. Ida Engberg är ju en framgångsrik svensk discjockey. Var det ni som hade samarbetat? Ja, vi har samarbetat, precis. Det är även min flickvän och mor till mina barn. För jag såg, hon är med på, ja precis, på den vi spelade. Då ska ju hon ha cred för unanswered precis. Question. Precis, hon ska ha mycket cred där. Just det. Mm. Du, Alex undrar, eller skriver så här: hej, grymt kul med Adam Beijer som gäst. Jag har producerat musik i snart 2 år. Jag har lagt ner all min fritid på detta. Målet är att kunna försörja sig på det så snart som möjligt. Hur gick du tillväga? Och hur lång tid tog det för dig att komma till punkten då du kunde försörja dig på musiken? Alltså det var ju så länge sedan. Jag började ju faktiskt redan i mellanstadie, högstadie sådär på hobbynivå. Då. Och sen träffade jag folk i gymnasiet som hade instrument som vi började producera tillsammans med. Höll på något år sådär innan vi skickade ut demos och sen fick svar och släppte första plattan. Men det här var alltså 93-94. Det här är ju någon som har hållit ett tag. Precis, det har hänt ganska mycket sedan dess. Idag så finns ju internet till exempel och folk promotar sig själva till höger och vänster. Det bästa är nog att liksom jämföra sig själv med det man tycker om och liksom den dag man känner att man gör musik som påminner och kan jämföras med sånt som man lyssnar på, så ska man kanske börja tänka på att skicka det till skivbolag som släpper den typen av musik helt enkelt. Skulle det vara värt att försöka söka sig till klubbar för att få spelningar där? Alltså det går ju såklart, men det är, alltså inflationen på DJs idag är så otroligt hög, så att helst ska man ju ha någonting extra i bagaget, antingen om det är liksom skivsläpp, för ett skivsläpp definierar ju lite ditt sound kan man säga. Så det är lättare då för att kunna promota och visa att här är den här personen som har gjort det här och därför har vi bokat honom. Men att om man kommer som ny DJ och ett okänt namn så kanske det är svårt att dra folk om man inte har gjort någonting. Så att höra liksom av sig till skivbolag först. Och ha om man producerar, liksom. Precis. Producerar man så är det nog den vägen man ska gå. Sen så är det jättebra om man kan spela så mycket som möjligt och så att man liksom lär sig den biten också. Såklart. Men det låter ju på dig som att det är ganska svårt att... Jag skulle säga att i dagens klimat så är det just för att alla är en DJ idag nästan, brukar man säga. Mm. Det är ju sån explosion och det är ju så många som är inspirerade av just succé som en del av svenskarna haft, men också liksom klimatet runt om i världen och populärmusiken är ju väldigt DJ-baserad och dansmusikbaserad. Mm. Så att, och det har blivit väldigt billigt också DJ, så att alla kan DJ. Mm. Jag menar, alla som har en dator kan i princip vara en discjockey. Mm. Liksom. Så det är klart att det finns konkurrens. Ja. Bamse hört av sig och skriver: hallå morgongänget, min termos i gryningen. Hörde på nyheterna innan att Avicii spelning hade gått lite snett. Så, min fråga till Adam är: har du någon spelning som inte gick så bra?
Ja, det finns nog ett gäng som har varit mer eller mindre roliga. Jag har faktiskt ingen sån där, tror jag, där någon läktare har brakat ihop. Eller, jag tror jag var med om ett något dödsfall på 90-talet. Det var inte så roligt. Vad hände då? Jag tror att det var en drogöverdos faktiskt i Chicago. Det här var kanske 98. Eller något sånt. Men det var bara något jag fick höra efteråt. Ja, det var inte så att du fick veta jag det. Såg aldrig det. Jag stod ju och spelade, men jag fick höra det. Man blir, alltså det är, man blir väldigt ledsen när man får höra sånt. För det är hemskt. Sista, alltså, man är på en fest och liksom jobbar med att underhålla människor och så går någon och dör. Liksom. Mm. I somras så var det en grej inställd också. Jag hade, skulle göra min första stora scen med mitt skivbolag i New York. Och då var det också två personer som dog på lördagen i New York, så att hela söndagen fick de ställa in och vi skulle då spela på söndagen, och det var ju också väldigt, de dog väldigt på tråkigt. Festen alltså. De dog på festen också, ja. Drog. Ja, det var drogrelaterat. För Andreas har nämligen ställt en fråga angående det, att techno som musikstil förknippades, som inte nu som en, så i alla fall förut, med droger. Tycker Adam att musikstilen tagit skada av det? Alltså det är alltid tråkigt när saker förknippas med droger och sånt. Och tagit skada, jag vet inte. Alltså, jag tror att alla musikstilar har gått igenom sådana faser. Om man tittar både på rock och hiphop och reggae. Alltså, finns det någon genre som inte har förknippats med det de senaste 50 dansband. Åren? Fan, jag kände ju att det luktade gräs på en bana under dansbandsveckan i Malung. Så, inte dansband. Inte ens dansband. Nej, inte ens dansband. Nej, men där förekommer det säkert ganska mycket alkohol på dansbandsbanor runt om i landet. Det är också en drog. Så att, det problemet finns nog i alla liksom, sammanhang. Men har man kommit ifrån det lite, tycker du? Det tycker jag. Det har ju blivit mycket rumsrenare just med att folk har insett att det faktiskt är en musik som är... Det har blivit en accepterad musik. Ja. Och i och med att det spelas överallt. Folk, det är liksom, i folks medvetande så har musikstilen blivit accepterad. Mm. Och folk har lärt sig att lyssna på elektronisk musik på ett annat sätt. Mm. Det är någon som skriver... Och jag vet inte varför. Prata om scenen i Blade. Och jag tog ju faktiskt upp det med dig, Adam. Mm. Det är från Blade-filmen med Wesley Snipes. När de kommer in i en klubb. Och det är ett rave som pågår. Jag har ju lärt mig skillnaden mellan techno och att ett rave är då festen. Det är ett rave som pågår. Och folk står och dansar. Och sen regnar det ner blod. Och den här låten, jag kommer ihåg när den kom, så liksom spelades den hur mycket som helst. Vilken låt? Ja, men den som spelades på dansk, jag vet inte vad den heter. I den scenen? Ja, du kanske vet, jag har ingen aning. Jag vet vem det är som har gjort den, men jag har satt faktiskt och funderat på namnet. Det har trillat ur mitt medvetande nu tyvärr. Det är en kille som heter Tim Taylor som har producerat det. Jag kommer inte ihåg vad han kallar sig. Kan det vara... Jag har ingen aning. Pump Panel. Men man ville bara ha en kommentar från Adam på den scenen. Okej. Okay. Jag minns faktiskt det också. Den låten är ju faktiskt ganska gammal. Eller den var till och med ganska gammal då när den kom ut i den här filmen. Och vi kände ju till den. Vi hade ju, det var ju... Det är ju acid techno då, så det var ju liksom en ganska stor hit i våra kretsar då några år tidigare, tillsammans med många andra låtar som låter likadant. Och var det stort, men det var ganska det var häftigt. Det var stort då, för det var ganska sällan den tiden som sådana låtar varit upptagna. Ja. Nu är det faktiskt vanligare att man hör liksom underground elektronisk musik i både reklamer och filmer och sådär. Men då var det lite extra coolt. Adam, tusen tack för att du kom till morgonpasset i P3 idag. Tack, det var jättekul att vara här faktiskt. Tack snälla.
Foxes med Youth. Nu är klockan alldeles strax 9 och då är det dags att släppa in Simon från Petra Nyheter. Ja, det är så, jag tror så det ska vara. Det är en regel där så att vi hör dig, Simon. Ja, hallå! Ja, hör hej, nu, så, nu är du med. Nu är du med. Tack Martina, jag blir så maktlös eftersom jag inte kommer ut förutom via din studio. Åh oh, gud, jag ska inte missbruka det. Blimar lite. Petra Nyheter klockan 9, bland annat om att vi ska räkna med värre skyfall i framtiden. Men först det här, 3000 kronor i grundlön. Ja, det är vad flygbolaget Norwegian betalar sina thailändska kabinarbetare. Det här enligt det norska tv-bolaget NRK. Och nu rasar fackförbundet Parat mot lönerna. Men flygbolaget säger att snittlönen egentligen är 5 gånger så hög. 4 fransmän som har varit kidnappade av Al-Qaida i 3 år har äntligen släppts fria. Och det här är samma grupp som kidnappade den svenske Johan Gustafsson. Han blev bortrövad i Mali i november 2011. Ett filmklipp med en vädjan från svensken om hjälp dök nyligen upp samtidigt som fransmännen visades upp. Här i Sverige är det tyst diplomati som råder. Svenska UD och de anhöriga vill inte berätta vad regeringen gör. Men när Ekot talar med anhöriga väcker nyheten om fransmännen hopp om en ljusning även för svensken. Så Beatrice Jansson. I Georgien kan den som pratar i mobilen räkna med att bli avlyssnad av regeringen. Och nu visar en ny rapport att det är svenska Ericsson som gör avlyssningen möjlig eftersom det är Ericssons teknik som används. Läs mer på vår sajt. Fler och fler vill köra snöskoter. Inte sedan 80-talet har det sålts så många snöskotrar i Sverige som det har gjort det senaste året. Och en av dem som säljer är Fredrik Hed i Luleå. Båtförsäljningen har ju varit klart större svängningar på båtsidan, medan snöskoterförsäljningen har varit väldigt, väldigt jämn och stabil under många års sikt. Och vad beror det på då? Ja, jag tror att framförallt beror det på att snöskoter ligger väldigt djupt rotat hos norrbottningen generellt. Rader av årets modeller trängs med båtar och fyrhjulingar. Och han är en av runt 200 snöskoterhandlare i landet som tycks ha klarat sig bra genom de senaste årens ekonomiska turbulens. Inte sedan säsongen 89-90 så har det sålt så många snöskotrar som under det senaste året. Nästan 9400 maskiner, konstaterar Magnus Fransell, vd för Snöfo, branschorganisationen för tillverkare och importörer. 82-83 var vi nere i drygt 5000 maskiner och sen så gick det upp och gick det ner och sen gick det upp. Det liknar ju mer bilförsäljningen, men det har försvunnit. Reporter här Nils Eklund. Skyfallen kommer bli värre i framtiden. SMHI har räknat på det här och kollat vad som händer när klimatet förändras. Och forskarna säger att skyfallen kommer ge 30% mer regn vid nästa sekelskifte. Men så mycket regn blir det inte idag. Götaland får halvklart till mulet med en del regnskurar. Svealand kan också räkna med någon skur förutom i de västra delarna där det blir sol under dagen. Sol också i södra och mellersta Norrland och så småningom också i de nordligaste delarna. Fjällen kan räkna med snö. Från 10 grader i söder till ett par plusgrader i norr. Nästa nyhetsuppdatering den får du klockan 10. Stanna kvar för sista timmen av morgonpasset. Passet i P3.